Hägglomshallen betyder ju väldigt mycket, både för de boende i Hägglomshallen och Ullna, men även för skolan givetvis, och sen för innebandyn som har en som en, ja, de är ju värdeförening Täby FC för den här hallen. Så det betyder väldigt mycket för ett område att ha både skola, idrottshall och service. Det betyder jättemycket. Vi hoppas på att det kommer många sportföreningar som kan erbjuda olika sporter så att vi har närhet och inte behöver åka bil för att sporta, utan att vi kan gå nära till en sporthall. Täby ungdomarna idrottar ju mest i landet, så det är givetvis oerhört viktigt att kommunen med samarbetspartnern givetvis kan stå för infrastrukturen som man möjliggör den här idrottandet. Och det är bra för folkhälsan och det är bra också när man blir äldre att man har idrottat väldigt mycket. Och förhoppningsvis så håller det i hela livet. Jo, men det ser jättefräscht ut och luftigt. Och, ja.